Mina damer och herrar, vi befinner oss till uppfarten till Norra Essingeleden. Idag är det torsdag den 5 september år 2013. Lite längre bort ser man ett flygplan från Bromma flygplats lyfta. Och klockan är kring 18.45 just nu. Det är full rulle på motorvägen som vanligt. Ja, den här vägen måste man väl åka om man ska åka söderut eller norrut. Mer eller mindre. Och det är massa byggen nu. Jag befinner mig på den provisoriska bron här till mellan Karolinska och Vasastan. Här har vi... Titta själv. Här håller på att bygga någon fällning, nu ser vi bostad, någon slags hus eller något liknande. Eller en ny bro, kanske. Ja, vi har en massa cyklister och folk som promenerar här. Sen har vi Karolinska sjukhuset längre fram. Massa kranar. Det här är på gång att bli klart snart. Och det ser ut som om de jobbar fortfarande. Ja, just det. Man håller ju på med en överdäckning här. Så överdäckning av gamla järnvägen och motorvägen. Som vi ser här lite längre bort. Det här huset längre fram är klart. Det verkar som folk har flyttat in där också. Det är nog... Det ser inte ut som ett bostadshus utan snarare ett kontor. Längre bort ser vi det som var en tren till Vasastan härifrån Solna. Så här går ju gränsen precis mellan Solna kommun och Stockholms kommun. Och här får man betala också vägtull. De har satt upp, där i stationen står transportstyrelsen.se. Vad ser det blinkade kameran. Den här bron jag står på, den ska vara bort. Den byggdes under förra året, 2012-2011. Och sen ska man öppna den nya bron. Som ligger precis bakom här borta. Ja, i morse så åkte president Obama hem till USA. Han åkte på den här vägen för... Oj. Då hade de stängt av den här bron, så när jag skulle till jobbet i morse så hoppas det hörs, det bråser mycket. Så hade de stängt av den här bron, så man fick vänta, stå där vid brofästet och vänta nästan 45 minuter. Den som tittar på det här kanske om 10 år, år 2023, då jag tippar att det kommer se rejält annorlunda ut här. Här går ju en massa långtradare med försörjning till Stockholm, mat och vad det nu allt kan vara. Schenker här. Här har vi baracker för arbetarna här i området. Så, de här gråa byggnaderna. Här har vi en tankbil. År 2033, då vet jag inte, jag vill inte ens tippa hur det ser ut här. Titta, det är en röd lastbil med rött släp. Längre bort. Jaha,
håller på och gräver där borta någonstans. Då ska jag ta en promenad neråt här. Jag ska till, jag har gått från Industrivägen, Solna, Elfa AB, där jag för tillfället jobbar. Och jobbat snart i 20 år, mer än 20 år. Och nu ska jag till Santeringsplan för att ta tunnelbanan där. Det är skönt väder idag, det är torsdag kväll den 5 september, så jag tar en liten promenad. Och sen gör vi den här inspelningen också, det kan vara intressant för någon att framtiden titta på det här. Cyklisterna susar förbi här, tror jag det är motorled för cyklister. Till vänster ser vi uppfarten från innerstan. Alltså från citykärnan. Egentligen var det tänkt här att det skulle bli en flerfilig väg längs sjön, men det stoppades för 15-20 år sedan. Det är ju förberett, tunnlar och bron och sånt där. Gjordes då i alla fall, nu blir det ingenting av det. Så var det nog med det. Framför mig har vi vägtullarna. Här får man betala för att åka in och ur staden. Buss nummer 3, SL, åker runt halva innerstan och sen slutlandar här vid Karolinska sjukhuset. Här har vi den här byggarbetsplatsen. Där de håller på och jobbar. Det står Hochtef. Ett tyskt företag. Märkligt att det är bara tyska företag som fått i princip uppdrag att bygga om hela området. Jag läste till innan de anlitar folk från Polen som de betalar väldigt låg lön. Så att det är ju bra för den som driver företaget. De debiterar svensk lön men betalar ut polsk lön. Så att toppar mellanskillnaden i fickan. Så är det i dagens tider. Och det här är Stockholm, Vasastan, en torsdagkväll inspelad av Gagarin, torsdagen den 5 september år 2013. Hälsningar till framtiden, klart slut.